försökte att bränna hon som ligger i trappan där, men det verkar inte att... No. Ah, of course it is. Bloody hell. Det var en nyssär som någon har hämtat från den här stället. Men jag har ett svärd, så jag tänkte det var någon som hjälpte. Fuck. Släpp in mig. Det är ingenting, det är blod.